Välkomna till veckans spelidéer ihop med Gambling Cabin och Unibet. Och nu precis här för några dagar sedan så la sig röken från Super Leagues crash. Och vi ger oss in i en riktigt spännande helg här nu. Och giganten gjorde succé med sitt Newcastle-bet förra veckan. Men nu vänder han ögonen mot annat håll här till Leeds Manchester United. Jajamensan. Och vi har då på söndagen Leeds hemma mot United. Och här så tycker jag att vi får ett bra pris på United. Leeds har varit bra. De har blandat och gett. De tog en pinne mot Liverpool senast. Det är ett lag som Bielsa gillar att gå framåt med. De stormar med många gubbar. Men är det mot något lag som det blir fel så är det mot Man United. Solskär har satt försvaret riktigt bra. Mm. Rafinha avstängd, Rodrigo skadad, Liam Cooper avstängd, viktiga nycklar. United kommer att vinna denna match. Minus 0,5, 1,83 på bortaplan. Ja, jag tycker jag låter jättebra. United är som du säger väldigt direkta i sitt konteringsspel och sölar inte, och då lär det bli öppet bakåt för Leeds. Så att United är gigantens spel denna helg, söndag 15:00 som gäller. Så ses vi då. Ha det gott, gubbar. Hej.